Hej och välkomna till Kolmårdskyrkan på Kristi Himmelfärdsdagen. Den här kyrkan ligger mitt i naturen med Bråviken alldeles nedanför och uppe på klippan här i Kolmårdsskogen. Idag så ska vi fira en gudstjänst här tillsammans. Och i vanliga fall så kanske en del av oss är ute på jakotter eller ute i naturen den här morgonen. Och då får vi vara här idag istället i Kolmårdskyrkan och låta knopparna och löven och fågelsången utifrån omsluta oss istället. Välkomna! Kalla den änglamarken eller himla jorden om du vill. Jorden vi ärvde och lunden den gröna. Vildrosor, blåklockor, lindblommor och kamomill. Låt dem få leva, de är ju så sköna. Låt barnen dansa som änglar kring lönn och all. Leka till tut mellan blommande grenar. Låt fåglar leva och sjunga för oss sin sang. Låt fiskar simma bland bryggor och stenar. Sluta att utrota skogarnas alla djur. Låt örnen flyga, låt rådjuret löpa. Låt sista älven som brusar i vår natur brusa allt jämt mellan fjäll och dal och änglamarken eller himla jorden om du vill. Jorden vi ärvde och lunden den gröna. Vildrosor och blåklockor, lindblommor och kamomill. Låt dem få leva, de är ju så sköna. Jag läser ur Markus evangeliet. När Jesus hade talat till dem blev han upptagen till himlen och satte sig på Guds högra sida. Men de gick ut och predikade överallt. Och Herren bistod dem och bekräftade ordet genom någon tecken som åtföljde det. Jag är välsignad med tre döttrar. De är vuxna nu och har naturligtvis flyttat ut och spridit sig i landet och bor var och en i de tre största städerna. När jag tänker på någon av dem så är det inte bara en tanke eller ett minne från när de var små eller något vi har gjort. Det är inte bara en varm känsla av kärlek som drabbar mig. När jag tänker på någon av mina döttrar så upplever jag en kraftig närvaro. Upplever en kärlek så stark så att de är här hos mig. Var jag än är och vilken tillfälle som helst så är de med mig. Närvarande. Jesus lämnade lärjungarna två gånger. Båda gångerna så åtföljdes det av löften och utsagor om vad som skulle hända. Första gången dog han alldeles dramatiskt. Trots att lärjungarna hade hört honom tala om det så kom det liksom oväntat som ett hårt slag. Och sen detta märke att det han hade sagt hände. Det de inte hade förstått. Han återuppstod. Han såg upp från de döda. Under 40 dagar så visar han sig. Talar till dem. 40 märkliga dagar. Och vittnesbördet om de mötena från lärjungarna var så starka, och de upplevelserna var så starka, så att de ledde till att kyrkan
finns. Ledde till att förkunnelsen spreds över världen. Ledde till att evangelierna nedtecknades. Ledde till att vi idag fortfarande talar om Jesus. Andra gången han lämnade dem var efter 40 dagar. Han försvinner och de förstår att han är borta nu. Men de får löftet, han ska komma tillbaka. Och de förstår att allt han har sagt och gjort fortfarande gäller. Han är inte närvarande i fysisk mening, men det gäller. Och vi hörde alldeles nyss i evangelietexten att de gick ut och förkunnade att det ordet var så starkt så att de fick bekräftelse hela tiden på att han var med dem. Vår verklighet är mycket större än det vi kan se och känna på och ta på. Det vi kan beskriva i fysik och kemi och biologi. I kärlek är vår verklighet så stor. Så att de människor som vi älskar relation till är med oss hela tiden. Även om de är långt borta. En kärlek så stark så att människor som har dött och gått före oss, fortfarande med oss på samma sätt. En verklighet så stor att Jesus är med oss här och nu och att alla hans löften också gäller för oss. I den långa väntan som alla kristna gått i annars sedan kyrkan kom till så bär vi fortfarande på det hoppet och upplever en alldeles tydlig verklighet. Den nåd som Jesus erbjuder oss är med oss här och nu. En nåd som gäller alla. Alla människor. I den verklighet som är så mycket större får vi vara människor och berätta för varandra gång på gång. Välsigna varandra. Och i de goda tillfällen, de välsignade stunderna när vi också får mötas fysiskt, så får vi också visa varandra vår kärlek. Vi ber tillsammans. Tack Gud för att vi är här idag. Tack för att vi får vara här med våra liv och allt som det innebär. Du vet vad vi bär på, hur våra liv ser ut. Och nu vill vi stanna upp och andas här och nu. Och tända ljus med kraft och hopp. Vi tänder ett ljus för hela vår värld. Det här ljuset brinner för alla delar av jorden. Det brinner för en oro. Den ovisshet som vi alla delar. Men den brinner också för det mod och hopp som visas på olika sätt. I olika länder, i olika delar av världen. Och vi tänder ett ljus för alla människor som behöver läkedom. Som behöver hälsa. Gud hjälp oss när sjukdomar och olyckor drabbar oss. Just nu så finns det många av oss som är sjuka. Hjälp oss när vi är anhöriga. Hjälp oss när vi börjar bli sjuka. Hjälp oss när vi är som sjukast och när vi är på väg att bli friska. Var med oss och hjälp oss att känna att vi är burna av kraft och kärlek. Och så tänder vi ett ljus för var och en av oss. För dig som tittar. Det här ljuset brinner för dig och ditt liv.
Det här ljuset, det fyller ditt liv och dig med kraft och med värme och med hopp. Det här ljuset, det fyller alla dina mörkaste vrår med regnbågar. Och det här ljuset, det ger dig frid och vila här och nu. Så att du kan resa dig upp med nyfikenhet och glädje när morgonen gryr. Tack för att vi får tända ljus tillsammans. Tack för att naturen får väcka oss till liv den här våren också. Även om det går långsamt. Tack för att vi får finnas som en del av naturen. Som en del av den här klippan. Som en del av livet självt. Amen. Härlig är jorden, härlig är Guds himmel, skön är själarnas pilgrimsgång. Genom de fagra riken på jorden går vi till paradis med sång. Tide var komma, tide var försvinna, släkten följa släktens gång. Aldrig förstummas tonen från himlen i själens glada pilgrimssång. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vänder sitt ansikte till er och ger er frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen.